Jeg skal snakke med dig. Snak løs, søster. Nej, ikke nu. Jeg ses i Malmø i morgen. Kan du komme over? Der er en, jeg gerne vil have, du skal møde. Vi ses der. Er du Charlottes bror? Ja. Nej, Charlotte. Hun er borte. Hvad snakker du om den? Jeg fik en glimt af dig i Sverige. Charlotte sagde, der var en, jeg skulle tale med. Var det dig? Min syster träffade en kvinna och hon berättade en del om er far för Charlotte. Något om hans arbete i efterrättningstjänsten. Jag tror det är något galt med Charlottes död. Sigrid, du är vanvittig. Ja, det är sgu vanvittigt. Jag vet inte om det är mig, der är paranoid, men jag känner att det var någon efter mig. Jag vet bara min syster, hon hade fat i ett eller andet. Hon hade fått ett tekniskt dokument på min fars tid med en leverans av ett giftigt stoff. Som möjligtvis är ett bakteriologiskt våg. Ja, precis. Du är i gang med att ödelägga något för många människor i Danmark. Han er altså ikke en mand, man bare sådan lige stiller sig i vejen for. Drop den sag. Er du okay, far? Demokrati, det er ikke noget, man bare kan tage for givet. Det koster. Jeg har noget, der er helt sindssygt. Du vil ikke fortryde. Goddag, Thomas. Vi har din datter. Du skal ikke sidde ned nu, Thomas.